Nu tänkte jag hålla ett litet hyllningstal till våra födelsedagsbarn. Jag tänkte hålla på i exakt 7 timmar och 15 minuter. Så jag hoppas att ni är väl förberedda. Men jag ska fatta det ganska kort. Ni kan ju redan allting. Varför vi är här just idag. Vem är Tintin? Vem är Milou? Inte sant? För er som har hängt med ett tag och som var med redan 2009 har förmodligen, hoppas jag, läst min utmärkta essä just om Tintin när han fyllde 80. Jag gick igenom varför Tintin heter Tintin och varför han blev journalist. Så ni kan redan det här, eller hur? Varför är Tintin just journalist? Någon som har tänkt på det? Varför blev det så? Varför heter han Tintin för? Hur gammal är han egentligen? Och fanns någon verklig förebild till Tintin? Det är en fråga man kan fundera kring. Och Milou, som det har skrivits väldigt lite om, men det finns säkert 100 böcker om Tintin. Det finns en bok om Milou bara. Ingen har blivit som lilla Milou. Varför är han just en foxterrier? Av alla 100 raser i världen, varför är det just en foxterrier? Och hur är det nu, om vi tittar på Kristina Sling, vår vän från Sjöhistoriska museet, vi har haft grandiosa diskussioner. Är Milou en hanhund eller en tik? Det har vi diskuterat länge. Vi har helt motsatta ståndpunkter. Och så just det här med namnet Milou, var kommer det ifrån? Jag skulle gissa att de flesta av er som sitter här som kan lite om Tintin, ni vet var Milou kommer ifrån. Den säger bara att ni har fel. Ikväll ska allting uppenbaras för er. Det var ju då den 10 januari för exakt 85 år sedan som Tintin och Milou dök upp första gången. De ska åka till Sovjet. Och det är faktiskt ett litet mysterium hur det gick till när Hergé skapade sina två figurer. Det är då den största vita fläcken i den tintinologiska kartan. Hur gick det till? Det vi vet är att det gick väldigt fort. Det gick väldigt fort. Strax före jul kan vi säga, 2008. Då han faktiskt får ett uppdrag av sin chef på tidningen Löwenkiel-Säckle. Det var en katolsk präst som var chef. Jag tycker du ska göra en serie till vår tidning som kan dra igång efter nyår. Visst, okej, tänkte Hergé. Han hade i princip 2 veckor på sig, kanske 3 veckor på sig att göra sin serie. Det är väldigt lite tid när man tänker efter. Framförallt med facit i hand att han råkade skapa en av världens mest berömda serier. Så att det fick gå fort. Han måste snabbt komma på någonting. Och det var så att han hade tidigare gjort en serie om en scout. Är någon som vet vad den scoutfiguren hette? Han sitter här. Totor, res på dig. Alltid redo, kapten. Alltid redlös. Totor hette alltså Hergés första seriefigur en scout. För Hergé var ju scout som tonåring. Så han tog helt enkelt sin figur Totor. Gjorde honom lite äldre. Behöll tofsen i pannan. Det hade faktiskt Totor. Och så var det namnet då. Någonting på T tyckte han passade. Totor var det han hade nämnt. Okej. Så började han fundera. Nu hittar jag förstås på ungefär hur han tänkte. Men nu är det så med att Tintin, det var ett namn som faktiskt hade funnits länge inom barnlitteraturen. Det var inget namn som Hergé hittade på. Det hade funnits barnböcker på 1800-talet om olika ljusfar. Det kanske finns Tintin. Det fanns det där. Sen är det också så att Tintin är ett sånt där smeknamn i Frankrike och Belgien på pojkar som heter någonting som slutar på T-I-N. Alltså Martin, Constantin och så vidare. De kan gärna kallas för Tintin. Så att det var ett väldigt, inte vanligt kanske, men ett namn som fanns i omlopp. Och det lät bra. Och det är klart att Hergé ofta fick frågan, hur gick det till när du skapade Tintin? Han sa, jag kommer inte ihåg någon så länge sedan. Men en sak har han sagt. Jag ville att namnet skulle vara enkelt att uttala. Gärna tvåstavigt. Så att ett barn kan uttala det snabbt. Och då tänker jag på sådana Noah-namn, alltså mamma, pappa, tantan. Alltså någonting är lätt som små barn kan uttala. Ha, en hjälte alltså. Vad ska han då göra? Vad ska han för yrke? Hergé ville att Tintin då skulle resa mycket. Och det här var då 1929. Charterflyg fanns inte. Det var dyrt att färdas med båt och så vidare. Men en utrikeskorrespondent, en reporter, de får ju faktiskt resa. Så det är egentligen hemligheten till varför Tintin blev journalist. Det var ett sätt för Hergé att få sin figur att resa över hela jorden. Det är den enkla sanningen.
Det här med ålder har vi diskuterat mycket. Hur gammal är egentligen Tintin? Visst, vi firar ju 85 år idag. Och vi brukar säga att Tintin är 85 år. Men när han åker iväg på sitt första äventyr. Han är ju inte nyfödd då direkt. Han har ju en viss ålder redan 1929. Och hur gammal är Tintin? Ja, om man bara ska fråga så här. Har ni några förslag? Hur gammal är egentligen Tintin? Vad har ni för syn? Vad säger du, Rackham, det här? 30-årsåldern, okej. Okay. Har vi några fler förslag på Tintins ålder? 22. Har vi fler förslag? 28. 28 har vi där. Jaha. Vad sa du? Förlåt, sa du 23?